Vi är i Sälen på Högfjällshotellet. Premiärvisning på Rough Riders 10 ikväll. Jag är sjukt peppad. Jag har inte sett filmen än, men jag har hört mycket bra. Rasmus har sett när han säger att den är svinbra. Jag tror den är det. Nej, det kommer bli sjukt kul och det är utsålt. Och sen är det väl till fest då. Det blir grymt. Lugnet före stormen. Stämningen kan liksom inte bli bättre. Alla åkarna här. Vi har filmvisning kväll. Folkets bil är här. BRP här. Polaris är här. Adam Petter här. Styr upp filmingen. Johan också här. Johan Eriksson är här med sin feta biljävel. Den är så magisk. Ljungbergs motor från Sveg. Vi är och visar Lyngstad idag i lag med Rough Riders. Folk har chans att känna på själv hur det är att köra. Bara en kort provtur i alla fall att känna på grejerna. Vi som är här idag är två stycken från Polaris Skandinavia centralt och så har vi Polaris Mora med oss två gubbar. Yes, tackar. Tack så mycket. Vilket sitta så här, lite rock'n'roll. Med tanke på att jag känner en del av åkarna och bara inser vad fan de håller på med. De gör det på sitt eget sätt och de knäcker alla andra stora filmbolag och så här. Och tionde året, bästa filmen hittills. Jag är bara glad att få vara här. Lägg var längst fram på mustaschen och röja, va? Längst fram ska vi vara. Vi ses där, okej? Okay?